Seriöst lite. Så vi tänkte vi in och köpa öl och köra en lite sång kanske. Nej, men det är bra musik. Jävligt bra musik. Sen har vi ju andra skivan. Vad heter den? När Lost in America. Den är kanon. Ja, jag kommer bara ihåg den låten. Nej, Wasted in America. Ja, så är det. Lost in America, det är ju alldeles coolt. Ja, jag vet inte alls. Jag har hört några låtar. Thank you without you!
sover. Sover, sover, sover. Närbilder. Sover. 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 Oj. Vad hjälp. Sover. Sover. Vaken. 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 Klockan är... Joel Öberg, klockan 9:09, dagen efter. Är han inte vacker? Precis en sån man vill vakna upp med. Och det värsta att blind fick det här. Fick inte ens göra det här, fick sova på soffan här. Jävla idioter. Ja, det är bra. Ja. Backa in en tranus i mitt lanus. Backa in en bil, kör flera mil. Kör in hela armen i en, kör flera armen i en tarmen. Nej, jag kommer inte ihåg mer. Eller skit, låt fan.